Uppgift nummer 17. En kub har volymen 216 kubikcentimeter. Hur lång är sidan? Så har vi sidan här. Kallar vi för A. Så volym är lika med A upphöjt till 3. Så har vi volym är 216 kubikcentimeter. Är lika med A upphöjt till 3. Så om vi tar, ska bara sudda lite så att ni förstår. Om vi tar roten ur till båda led. Så har jag A, alltså sidan är 3 roten ur menade jag, inte roten ur. 3 roten ur ska det vara. Så 3 roten ur är 216 är 6. Hur gör man det med centimeter? Hur gör man det med miniräknare? Så kan man skriva så här. Om det är 3 roten ur så skriver man 3. Shift. Och sen så den där. Och sen skriver man 216. Så får man 6. Eller ni kan använda så här. 216. Sen shift där och sen parentes. 1 dividera med 3 och sen parentes. Ni får välja vad ni vill göra. Okej, vad är B-frågan då? B-frågan. Hur är kubens totala begränsningsarea? Begränsningsarea är begränsningsarea. Är hela tiden. Hur många sådana här? Det var 6 stycken. Multiplicera med sidan då. Sidan multiplicera med sidan. Så har vi 6 multiplicerat med arean på den här är 6 upphöjt till 2 kvadratcentimeter. Så har vi också 216. Men den här gången det är inte volym, alltså inte kubikcentimeter, det är kvadratcentimeter.